Vi har många, många patienter hos oss på vår klinik på Arbets och miljömedicin i Lund som är snickare och även andra från byggbranschen. Och som är ibland väldigt allvarligt skadade i sina händer. Har svårt att ha dålig känsel, har dålig kraft, är fumliga, har verk. det sticker i domnar i händerna på nätterna eller till och med ibland hela dagarna. Och de har också problem med kärlen, att blodkärlen stänger av när de är ute, när det är kallt och händerna blir vita så de är tvungna att gå in och värma sig. Och det är Får de behandling då så att de kan gå tillbaka till jobbet? Ja, man kan behandla lite grann men det är ju problemet att och gå tillbaka till samma jobb för att det gör ju att det här kommer att försämras successivt. Så att mitt första och viktigaste råd till dem är ju att skaffa sig ett, andra arbetsuppgifter. På sin egen firma eller ibland tyvärr måste jag säga att jag tycker du ska skaffa ett annat jobb. Hur får man vibrationsskador? Det får man om man håller i verktyg som vibrerar och det är slagborrar, det är tigersågar, det är bilmaskiner. Det finns en lång rad olika verktyg som man då håller i händerna och de här vibrationerna tas upp av händerna och skadar nerver och kärl. Men, men vad ska du göra då? De här maskinerna är ju nödvändiga för att kunna genomföra jobben. Ja, Det är de. alltså Det viktigaste är att leta upp så bra maskiner man bara kan hitta som vibrerar lite. Och det är angivet i, i bruksanvisningen till maskinen hur mycket den vibrerar. Så att Hitta den maskinen som kan göra ditt jobb som vibrerar så lite som möjligt. Men sen är det också att inte arbeta för länge med dem. Och ju mer de vibrerar desto mindre får man arbeta med dem. Och här krävs det ju då att man tar reda på ordentligt hur mycket får man lov att arbeta med dem? För det finns tydliga regler om detta i lagen. Som arbetsgivare, vad ska jag tänka på gentemot mina anställda om jag har en liten små, mindre firma? Det du behöver göra då det är först och främst ta reda på vad har jag för några maskiner och hur länge jag använder mina anställda maskinerna de dagarna de använder dem som mest. Och det är sen att räkna fram, stämmer detta med lagen får vi lov att göra så här? Och där behöver du hjälp ofta av en arbetsmiljöingenjör på en företagshälsovård. Sen nummer två är att om det är någon, någon exponering i princip så ska dina anställda erbjudas hälsokontroll var tredje år också på företagshälsovården för att Se om de är på väg att utveckla sjukdom och ge dem kloka råd. Hur ska de jobba i framtiden? Och det fjärde är att utbilda dina anställda. Och det är också någonting som jag tycker företagshälsovården är bra på att hjälpa till med. Vilka regler gäller? Hur mycket vibrerar det här hos oss? Och vilka skador kan jag drabbas av? Och om jag inte gör detta som arbetsgivare? Då? Ja, då kan ju i förlängningen Arbetsmiljöverket komma och hälsa på och eh, kräva av dig att du gör det helt enkelt. Eh, ni säger att det är all time high på siffrorna för patienter som kommer till er. Det har varit 50 per år, nu är det 120. Hur kan det komma sig när verktygen samtidigt blir bättre och bättre ur vibrationssynpunkt? Ja, det är ju det som är min fråga egentligen i forskningen. Är det så att det här ökar användningen av vibrerande verktyg eller är det så att man har blivit mer uppmärksam och därför kommer och söker? Och kanske är det båda delar. Jag vet ju inte det. Jag vet bara att vi ser 120 patienter. Men är det alla? Eller är det bara den yttersta toppen av isberget? Det är det vi ska ta reda på i forskningsprojektet. Man kan ju fråga sig hur det känns för en person som är 40-45 år och har jobbat kanske 20 år som snickare och tycker att han kan det här väldigt bra. Älskar sitt jobb och inte kan tänka sig något annat. Vad ska man säga till henne eller honom? Mm. Det är en av mina svåraste arbetsuppgifter. Det är ju en tragedi att behöva byta jobb när man, som du säger, man har sin, hela sin identitet i detta. Att jag är en duktig hantverkare och nu fungerar inte mina händer längre. Och det är därför jag vill att de, man upptäcks tidigare så att man har tid att styra om. Så att man inte blir så allvarligt skadad utan att det funkar att jobba vidare.